Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Nu sitter vi här på John Scott på Avenyn i Göteborg och min vän Matte här är med här och vi hittade en pale ale på fat här som John Scott faktiskt själva, jag vet inte om de har gjort det, men det heter John Scott pale ale och 5,9% 69 spänn. Ja, för en human peng för en gångs skull. Mm. Så nej, men, vi har ingen aning, vi vet inte vad det innehåller, så vi provar. Ja. Så. Ganska fruktig på en gång där tycker jag. Ja, tydlig, tydlig bäska med lite grape. Mm. Grapeig känner jag. Mm. Jag är svår för grape, men jag tycker väldigt, väldigt grumlig. Men intensiv karaktär helt enkelt. Ja, mm. Tack vare bäskan så kunde jag ändå uppskatta grape-delen där, skulle jag säga. Mm. Men det är sånt som bara växer när man dricker. Ju mer man dricker, ju godare blir den. Det tycker jag. Det känns som att det blir lite mer humle också. Ju mer. Någonstans får jag fram att det här blir att det är brittiska humlesorter. För det känns lite mer torrt, lite mer tråkigt. Men det är en fruktighet som är, vad ska jag säga, på ett sätt som inte är som jag egentligen tycker om på bästa sätt. Nej. Utan mer att den är... den är befintlig. Men inte som jag 100% söker. Jag tycker den var bra för att den priset kommer inte att vara så jävla bra. Jag tycker den lämnar ingen alkohol eftersmak. Men det tycker det den lämnar är en slags... ja, vindruva. Fruktighet. Mm. Och bäska. Mm. Det lämnar den. Det har en poäng i, tror jag. Jag skulle nog säga, om jag skulle ta reda på, jag skulle nog kunna sätta högra hand på att det är brittiska humlesorter. För att det blir så, i samband med grapefrukt som är så här bäsk och sur och bäskan på det tillsammans med det här. Det blir så, det kan man se på skumkronorna också, när det knappt blir någon skumkronor så är det oftast i Britannien, alltså Storbritannien och som det blir här. Så det är det jag utgår ifrån. Mm. Sen kan jag helt ha fel också. Åh, jättekul. Skumkronor, vad kul. Ja, men inte jag som kom på det ordet. Ja, ja. Vi skyller på Edvard Blom. Ja, vi gör det. Vi säger det. Ja, ja. Ska vi ge betyg då? Ja. Jag säger 3,7 av 5. För att jag tror att det är brittiskt. Ja, men det motsvarar nog den parallellen. Ja, absolut. 3,5. Mm. Absolut. En stark 3,5. Mm. Jag tänker att de här 0,2 som jag höjer till, det är på grund av priset. Ja, så, ja. 3,7 av 5 för mig och 3,5 för dig. Jajamän. Skål på gossar. Skål.